Under beachfotbollen i Åhus sista dag så har vi finalspel alltså i beachfotbolls SM. Gert Nilsson, vilken är din roll här? Jag är evenemangsansvarig från Svenska fotbollförbundet och ansvarar för hela SM, herrar och damer. Varför har vi det? Varför valde ni placera det här tror du? Ja, jag var ju på ett studiebesök här förra året och tyckte att Åhus Beach var en bra upplevelse. Sen har vi också kommit överens dels med upplägget att kombinera bredd med elit och även ekonomin. Så att då passar det alldeles utmärkt. Mm. Berätta om upplägget. Vilka lag är det som spelar? Liksom, hur långt har de kommit och vad vinner de? På damsidan är det ju Gais Futsal, det är Vetlanda United IF och det är regerande svenska mästarna Djurgårdens IFFF. Det är ett officiellt svenskt mästerskap där man vinner guldmedaljer, du vinner RFs förtjänsttecken, precis som man gör i allsvenskan, fotboll som alla känner till, och en pokal naturligtvis, en vandringspokal som rullar runt. Okej, som heter det någonting? Heter den Gert Nilssons pokal? Eller så borde vi ta initiativet här kanske, sälja in det. Hör du det Fredrik Reinfeldt alltså? Du måste ju lobba idéerna när de är här. Ja. Precis, den kan ni sälja in. Det var första gången vi använde den, eller vi tog fram den inför förra året. För det var första officiella svenska mästerskapet. Var det Halmstad? Vart avgjordes det då någonstans? Då avgjordes det sedan bara med SM-veckan i Linköping. Linköping, just det. På Borgården 2022. Så att alla namnförslag är välkomna. Ja, men då har vi ett här. Vi blir punkt 1A på nästa styrelsestämma. Du, och på här sidan har vi också tre lag som spelar i liksom gruppspel, alla möter alla. Där har vi också svenska mästarna som är på plats, Norsjö IF, som kommer utanför Skellefteå. Mm. Långväga gäster som har tagit SM de senaste 2 åren. Vi har Frösö IF som är nya och kommer från Östersund. Och sen har vi en lokala förmåga som heter FC Plisat, som är ett Åhus, Kristianstad, Hässleholm-gäng som har tydligen har spelat mycket beachhockey i Åhus tidigare på som kompisgäng. I år valde man att anmäla sig till SM och är det tredje laget. Och, men det ser bra ut, hörru. Ja, för att ge lite insight där och lite uppladdning inför dagen så slog de faktiskt svenska mästarna igår. Så Norsjö fick stryk av Plisat och de har ju en kille som heter Robin Nebelin. Nebelin, ja. Det gamla ungdomsproffset. Ja, precis. Som vi kände i de här traktorna i varje fall. Verkligen. Honom har vi förresten ett reportage om på vår sida om ni vill läsa mer om honom. Veta mer om honom. Vad är det som skiljer regelmässigt Åhus beachfotboll mot det på SM? Inte bara att planen är gigantiskt mycket större. Och de är ju lika stora i sig. Men vad är den stora grejen med reglerna? För man spelar länge. Ja, du spelar 3x12 minuter effektiv tid. Och effektiv, det är ju inte när den går ut till inkast eller inspark. Utan det är när domaren blåser sin signal, då stoppar man klockan och så vidare. Så att, som handboll ungefär? Ungefär som handbollen, ja. Precis, helt korrekt. Som ni har för övrigt har här nästa vecka. Exakt. Yeah. Mm. Du kan dina grejer, Gert. Ja, läs på. Så att, och sen är det väl mer att, ska man säga, regelverket tror jag gynnar mera tekniskt spel. Alltså det är inte så mycket kämpa fotboll. I och med att planen är större så kan du inte kasta från mål till mål. Vilket är alltså det här tennisspelet i beachhockey. Det har vi inte i SM utan det är mer teknik och bicykleta och man lyfter upp för att skjuta. Som Robin gjorde igår till exempel. Mm. Det är väl de stora bitarna och sen har vi också domarna som är de bästa domarna i Sverige när det gäller beachhockey. De dömer i par va? De dömer i par ja och du har en tredje domare för sekretariatet som också håller ordning. Så det är precis som i futsal. Mm. Domare 1, domare 2 och domare 3. Hur upplever du att intresset för beachfotboll är? För nu Åhus Beach är ju en motor på det på sätt och vis, även om det är en annan sport hos oss. Upplever du att det ändå är en eldande faktor bakom att sporten växer?
Det tycker jag. Vi kan ju säga att vi använder två ord i det här som egentligen är samma ord. Jag säger beachsoccer eftersom jag använder internationella. Ja. Och ni använder beachfotboll. Men vi samverkar och jag tycker att vi ger draghjälp åt varandra. Verkligen. Det ser man när det är så mycket besökare på området. Och när man ser att på en av huvudläktarna på beachfotbollens, alltså breddfotbollens centerkort, vänder sig och tittar på vår beachsoccer som vi såg igår, då är det rätt häftigt att man kan få båda grejerna på samma ställe när man kommer in på evenemangsområdet. Jag upplever också att själva sporten, att det börjar bli lite mer allvar kring det också, att det inte bara är lapptrar och kick utan det är att folk tränar på det. Det är oerhört krävande att vara bra på beachen, har du fördelar av så att säga traditionell fotboll och så vidare. Vart tror du att beachfotbollen är på väg inom Sverige? Vi pratar kanske en 10-årsperiod. Jag hoppas att vi kan starta upp ett landslag på både här och damsidan. Vi har ju inget officiellt landslag idag och det är väl egentligen där vi behöver lyftare. Vi behöver en bredd i Sverige när det gäller eliten. Vi behöver alltså fler lag som spelar. Vi behöver fler som anmäler sig till SM. Och det hoppas vi nästa år att man kan göra, att vi får fler lag så vi också kan ha ett kvalspel. Ja, för det är på väg att bli en OS-sport också. Ja, och det gör det ju ännu intressantare. Exakt. Så att, nej, jag hoppas att ett landslag där vi kan ut och få motstånd av mer etablerade länder. Mm. Häftigt alltså. Åhus Beach på väg att fostra blivande olympiörer. Mm, yeah. Alltså, olympiader heter det va? Nej, olympiska deltagare säger vi. Precis, olympiska deltagare kör vi på. Och om några år, vem vet, kanske vi lyfter Gert Nilssons pokal här på Åhus Beach.